En ny patientlag träder i kraft den 1 januari 2015. I den nya lagen betonas vikten av information i patientmötet ännu mer än tidigare. Ett syfte med den nya lagen är att öka patientens delaktighet i sin egen vård. I den här filmen ska vi träffa några olika aktörer i vården för att höra deras synpunkter på informationens betydelse i patientmötet. Information är väldigt viktig för att man ska få en delaktighet i vården och i behandlingen av en patient. För att jag måste ju förstå och veta vad är det de har gjort, vad tänker de göra, vad kan jag göra. Och överhuvudtaget så att säga, så är det ju då en delaktighet ger också bättre effekt. Riktigt bra information, det är sån information som man förstår. Och gärna också både muntligt och skriftligt, för att den skriftliga informationen kan man ju gå tillbaks till. Den muntliga är ju bara det man kommer ihåg för tillfället. Och har man fått ett negativt besked av sin doktor så är man väldigt, ja, man är helt blockerad. Man tänker inte på någonting annat, man hör inget annat. Och då har man det skriftligt så kan man gå tillbaks. Ja, det viktigaste tipset är ju just det här att se till att man vet att, så att säga, patienten har förstått vad det är som förväntas, vad man har gjort och vad man tänker göra, vad som behövs i fortsättningen. För att det är ju inte heller så att en behandling kanske är en quick fix, att jag är frisk när jag går därifrån. Och det finns ju olika sätt för det här, och man kan ställa frågor, man kan ställa motfrågor. Det tar lite tid, men det behöver göra det ibland. Och en del av oss patienter är ju lite tröga när det gäller att fatta vad, saker som man egentligen inte riktigt förstår heller. Så att det måste ju vara ett begripligt språk. Men det är värt att ta den här tiden, tror jag. Idag när jag möter barn och ungdomar som kommer till vår mottagning så lägger jag fokus på att hälsa på barnet eller ungdomen först innan jag träffar föräldrarna och hälsa på dem. Det är för att visa familjen att det är barnet som är i fokus, det är de som är viktiga här idag. Vi träffar barn i alla åldrar hos oss, från nyfödda upp till 18 års ålder. Och det är viktigt att hela tiden anpassa informationen till den vi har hos oss. Det kan handla om en treåring som absolut inte vill vara här. Då måste man alltid börja leka, busa lite, bygga en bro av tillit och förtroende innan man kan börja uträtta det man behöver göra. En 17-åring kanske inte alls vill vara här. Då får man möta dem lite mer moget, stillsamt, klart och tydligt. Och de får styra. Vi använder oss ofta av block, procedurblock, som kan visa i steg hur det går till att ta prover i armen eller ett prov i fingret. Eller likväl barn som ska göra lite större undersökningar. Hur man får en infart i armen. Hur går det faktiskt till? Allt det här är ny värld för dem. Vi är hemma, men de har aldrig varit här förut. När vi träffar patienter så är det otroligt viktigt att anpassa till den jag har framför mig. En treåring kan inte få samma information på samma sätt som en 17-åring. Det handlar om att välja ord. Det handlar om att sitta i ögonhöjd och bemöta alla där de befinner sig här och nu idag. Vi träffar barn med neuropsykiatriska nedsättningar. De behöver ofta mer tydlig information i form av våra procedurblock eller kanske få känna och titta på materialet innan vi kan gå vidare. Handlar det om ett spädbarn eller ett lite äldre barn så tittar jag på barnet, berättar vad vi ska göra. Vill barnet inte vara med så väljer jag att vända mig till föräldrarna. Men jag berättar fortfarande i ord som är anpassade till barnets utvecklingsnivå. Ja, jag tycker att de ska försöka lyssna mera på henne när man har runt någonstans. Va? Inte bara, som sagt, skriva medicin och sen ja, skicka henne hemma. Va? För att när man kommer hit, det är klart att man tycker inte kul att komma hit bara för att ja, om man inte har ont. Va?
Det är det jag tycker, de skulle kanske lyssna mer på ämnen när man klagar på något. Det var. Får man på skrifter, på papper, det blir mycket lättare för mig att komma hem och de kan läsa och sådana grejer. För att som jag har lite svårt med det. Ja. Och läsa och både skriva sådär, men det är klart, får man på papper kan man gå igenom hemma och fundera lite också, va? Om information. Jag tror att information är jätteviktig i vården. Dels för att vi inom vården ofta har kommit väldigt långt med att använda vetenskapligt beprövade behandlingar, ställa rätt diagnoser. Men många gånger tror jag att vi har inte alls en lika utvecklad kommunikation med patienten och information om, så att vi får patienten med oss på tåget, så att säga. Jag tror att en informerad patient som är delaktig är ju en förutsättning för att alla de effektiva behandlingarna och diagnostiken ska faktiskt sättas i verket och bli till hjälp för patienten. Jag tycker ofta det är svårt att informera och att det ställer väldigt stora krav på doktorn. Några typiska exempel är ju om det finns språkbarriärer eller kulturella barriärer i mötet. Andra väldigt vanliga exempel här på vårdcentralen är att det finns en stark oro hos patienten. De har fått en ny diagnos, de kanske har ett hot mot sitt liv eller upplever det. Och då är det svårt att ta in information. Och det ställer liksom krav på att man faktiskt försäkrar sig om att patienten tagit till sig informationen på flera sätt. Ja, om det är svårt att nå fram med informationen, då brukar jag försöka dels kombinera muntlig och skriftlig information naturligtvis. Ibland kan man behöva använda anhöriga i informationen. Men jag tror nyckeln för all information, det är ju faktiskt att det ska vara en förtroendefull dialog med patienten, att man förstår patientens frågor och vilken förhandskunskap de har och vad de faktiskt har tagit till sig. Ibland kan det vara effektivt att fråga patienten och försöka bilda sig en uppfattning, be dem sammanfatta vad man har kommit fram till. Lämna skriftlig information med ett antal punkter som blir någon slags take home message från besöket. Läs mer om patientlagen på vårdgivarguiden.se.